Hejsan! Ja, som ni kan se är jag tillbaka. Jag tror jag behöver fixa så. Som ni ser, jag är tillbaka. Albin, jag bara precis startat. Med min vän Albin här, han bara... Ja, är i bakgrunden och pratar med mig. Hallå? Hallå. Har du börjat? Precis. Ja. Ah. Just... Hör man mig ordentligt, eller? Ja. Jag ska ha det på... Ja, det har jag spelat på... Ja, det har jag spelat, tror jag. Ja. Jag tänkte att köra kampanjen. Testar skills against vanishing enemies. A walk in the park. Kan du gå? Ja. Länka min kanal i beskrivningen sen. Okej. No crosshair, no aim assistance. Vilken ska jag köra? Vad sa du? Vilken ska jag köra där? Jag vet inte. Vi testar den. Okej. Okay. Den ser superbra. Japp, gärna. Ska jag köra Tutorialen? Jag har aldrig kört detta spelet för. Jag vet inte ens vad det är för något egentligen. Det är typ ett... Ja, ett skjutarspel. Nu kommer det börja med svartvit skärm typ. Snart. Spoila helst inte för mycket. Welcome to the Nanosuit Training Simulation Environment. Whoa. Training is divided into several subsections. Each subsection. Du får vänta till du kommer höra dem i rösten snart. Hör någonting. We call Nanosuit Battle Armor Invented. But it's much more. Du kan inte sikta nu eller skjuta nu. Okej. Yes. Nej, detta är helt konstigt. Nej, men kolla options. Gå till controls. Controls där nere. Där. Mouse. Och sen... Nej, det var fel. Nej. Där. Nej. Keyboard. Det är den. Där. Apply. Så eller? Så. Ja. Så nu ska du följa dem. Okej. Artificial muscles assist interaction with your environment. Så. Och sen ska du hålla inne. Håll inne. Du börjar fatta det. Ja. Jag tror det är så lätt det är controller. Controls. Det kommer inte vara lätt när du ska skjuta. Jag är bra på att skjuta. När jag kör så... Ja. Okay.
Use your weapon sights. High definition varifocal eye lenses give you unmatched accuracy. Alert. Ha. Even with fast twitch recoil compensation, rapid fire is inaccurate. Use semi-auto to improve kill ratios. Oof. Customization allows for on-the-fly attachment swap out to adjust to changing battlefield conditions. Yeah. New attachments are automatically added to your inventory and are always available. Mount the scope to engage distant targets. Ta siktet. Ja. Pipan. Pipan och sen den. Hugge. Ja. Jag kan inte vara med. Okej. Ja, hej. Hej. Accelerated reflexes make switching to your secondary faster than a reload. Will alert you to ammunition restock locations. Telemetry integration allows active target aiming assistance. Fan, vad fan? Only partial protection from withheld grenades. Throw them within 4 seconds. This tutorial is complete. Continued free practice is supported by this module. Here you will learn the fundamentals of nanosuit combat operations. All nanosuit functions require energy. Some functions drain energy faster than others. Energy is recovered automatically from multiple sources within the environment. Stand by for nanosuit function training. Armor mode deflects incoming fire. The more damage deflected, the greater the energy consumption. Vad är det för spel? Crysis 3. Kör du? Crysis 3. Ja. Cloak mode. Combine nanosuits dynamically to maintain combat advantage over your nanosuit monitors cortisol stress. Har var de utan skott eller? Vad sa det? Är det du som är utan skott? Ja. Vi tar ut handen nu då. Cloak mode provides sight opportunities. Vad är detta för spel ens? Jag sa ju det. Men alltså, vad ska man göra på det? Sa du? Vad ska man göra på det? Jag vet inte.
den spelare. Tactical Visor analyzes the battlefield topography, marking targets and points of interest. Computer system exploitation or hacking is another function of the tactical visor. B. F. Failed system exploitations will temporarily disable your nanosuit functions. Detta spelet verkar asen. Tja. Bra. Titta på streamen. Du tittar väl på streamen. Welcome to the tutorial sandbox. Here you can test out your nanosuit abilities in complete safety. Streamen är på. Ha? Streamen är på. Är den? Ja. Det är bara att gå in på YouTube. Ja. G-I-T. Det är bara att gå in. Titta! Titta! Vi ska titta på Hugos livestream. IT så på YouTube som gör så på IT så ska titta inte by koi titta inte se bra. Cell took us all by surprise. Even me. They call me Prophet. And I'm the only one who knows what's coming. Cell are not the real threat to our world. The most powerful alien, the Alpha Ceph, still lives.
Ni ser väl allting som händer. Helvete vad snabb jag är. Okej, nu kommer det snart stängas. Jag tror förresten jag tar det. Sometimes I feel sorry for these bastards.
Det här känns lite som någon som dammar. Let's go. Romeo 1, we've breached Foxtrot 4. Burnout prepped and ready, over. Critical threat. Sustained wind speeds exceeding operational limits along the east dome walls. Let's move. Roger that. Varför är de alltid så där Roger that? För det är inte plats så mycket, men jag har kört det här spelet och det är så spännande. Ja, jag vill fokusera mig helt enkelt. Jag typ grabba vad som helst, eller? Jag står grabba jättemycket. Sen är det jag behöver hacka den. Thank you.
Let's go! I will find you. I will fucking find you! You're awake when they cut you out, you know. A lot of the lads died screaming. Their hearts gave up from the shock. Kan man få mer information om dem eller? Kan man det? Okay. Let's make them die. Okay. Oh shit, shit, they're here, call in! Actual 2-4, ETS at the bridge area 5, Delta. Fun. Vi känner någonting annat. Detta var... Det var svårt, vi kör detta någon annan gång. Ah.
det var svårt. Tada. Så. Vi kör lite BM. BMG. BMG. Eller ska vi köra lite SimCity eller Mass Effect? Så skriv i kommentarerna vad ni vill att jag ska köra. Ville! Ja? Det är väl inte fyran du ska gå in på? Det är fyran nu? Ja. Tror jag. Ska vi köra lite BMW Drive? Ja, let's do that. Varför bana ska vi köra på? Skriv om ni vill köra free room eller om ni vill att jag ska köra free room campaign eller scenarios. Vi kan testa den. Oh my god. Detta kan väl finnas lite. Små kan det finnas lite. Ja. Hugo? Ja! Du svarar inte. Jo, jag bara ja. Nej. Och du bara, du svarar inte. Du svarar inte. Du? Okej. Vad fan. Vi startar om. Jag tänker att jag kan göra mat. Kommer bli väldigt enkelt. Vi tar first person. Det känns bäst. Det är ett plan jag vill visa er sen också. Och en bil. Hashtag close. Checkpoint. Oh nej. Ayy. Vad är det? Ja, har du duschat? Hej då. Ja. Har du duschat? Men du sa till dig! Nej, det gjorde du inte. Jo, jag sa så här. Du kör livestream. Och så sa du så här. Ja. Nej, jag hörde inte det. Nej, du får göra det snart. Fan, vad är det? Checkpoint. Go.
Nu bara gasar vi. Nu bara kör vi YOLO. Krascha! Vad skulle jag vilja krascha? Nej! Nej! Vad fan? Nej! Det känns som att det är där absolut eller inte var bra. Ska vi kan köra ett eget scenario sen. Hur går det? Säger du något? Du är verkligen överbland alltså. Jag livestreamar. Jaha, tjena! Nej. Datorn var på strömförläge sen igår. Sen i förrgår. Nej, sen igår. Nu sen... Nej, den var fast. Nu skärmen fuckar upp deluxe. Nej. Oho! Oh my god, oh my god. Jag vet inte varför jag är sådär. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ska du gå? Ja, oh, du har dragit ut den. Vad schysst. Mamma har gjort det. Varför då? Jag vet inte. Tråkig. Cause I'm the one. Ja. Vänta. Yes, I flew wrong. Så. Här borta då och där. Jag vet inte vad vi gör. Vi försöker lyfta med ett plan härifrån. Skriv i kommentarerna om ni tror det kommer gå bra. Eller när jag visar först denna Hini Aventador. Vi tar Team Galan. Du vill väl att jag livestreamar? Det gör du inte. Nu går jag förbi skärmen så här helt plötsligt. Betyder det att jag måste stänga av datorn? Förmodligen. Eller så är det att jag bara vill stänga av skärmen och sätta på den. Okej. Varför kör bilen ut av sig själv? Vad sa du? Varför kör bilen ut av sig själv? Vad sa du? Varför kör bilen ut av sig själv? Gör den. Om du släpper gasen så gjorde den det innan. Wow, det där var nog inte bra. Denna kommer sprängas när som helst, känns det som. Oopsi. Det där var ju den där dörren, om ni vet vad en dörr är. Du vet nog säkert. Woho! Den är ganska snabb. Nu ser man en... Blomsa! Nu kör jag en jävla Skywars. Oh no. Fuck.
Jag tror inte det är bra med den där ni ser dörren. Ska vi försöka sätta tillbaka den rätt? Vilket sätt? Försöka dra tillbaka den eller försöka whoopsan. Den här bilden är ändå fett nice, Crash Physics. Så det är... Hur man ser det? Nej! Vad är det, Simpa? Nej, inget kappa så jävla dum. Vet du vad heter det här? Förstör Villas kniv så du måste repa dit den. Har han gjort det? Mm. Jag vet att han kan titta här just nu. Och vad fan gör det också? Får vi titta om det är någon som har skrivit? Vad sa du? Titta om det är någon som har skrivit i kommentarerna. Ja, jag ska bara visa dem vilket vi kör denna först. Vi tar shift, den är bäst enligt mig. Och ni kommer snart få se varför. Förlåt, jag ser lite trött. Jag vet inte om det kommer kunna lyfta. I'm gonna try to lift. Shit. Som jag trodde. Okej, okay, vi tar först lösti. Oj, sanda visar lite. We're taking off. Aj. Fan. Jag tror vi kommer flytta operationen. Hit. Men det är väl inte så farligt. Lifting off. Trying. Det tycker jag är så himla häftigt. Så ska jag visa en annan sak häftig med, som är häftigt med dem. Explosion. Explosion. Ska vi leka viktiga? Hur många är det som tittar på din screen? Vad sa du? Titta på några som tittar på din screen. Snart. Jag tror det är en del av tid. Om hur du ser varför. Senast gången jag tittade var det också det. Och du vet vem det är som tittar i Kasper. Vet du det? Jag har en känsla av det. Okej. Okay. Då så gör vi bara så här. Vad
Vet du varför du inte får såna här tittare? Ta inte illa upp nu, men alltså så här. Det är vissa som har sagt så här till mig att du är dålig på att jag streams. Och sen så gör du streams hela tiden. Du gör inga videor. Nästan. Du gör bara streams. Jag gör bara video. Alltså, så jag gör faktiskt videos ibland nu för tiden. Du får börja göra lite fler. Kanske fler som börjar titta på dig. Vilken bil ska vi ta? Vi tar den. Ni vet inte vad som kommer hända. Spawn you. Spawn, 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 spawn. Okej. Okay. Jag är rätt så säker på att det inte är så det ska vara. Nej, det är svårt. Nej, de är inte så. Jag vet. Vi är lite dumma i hela huvudet och springer lite stigs. Den. Men alltså, vad fan? Sen så ska Stig vara random. Det är så lite små så där, vi tar guider. I'm going in. Fuck! We got problem, we got problem! Han körde upp mot mig. Fan. Det gör bara. Ser ni? Taking off! Trying to. I'm going in! Jag tror det är som man säger. Jag är sämst på sånt. I'm going in. Rocket. Thank you.
engaging. That's not good. Oh my god, I have to drive right. Oh, then I. We have successfully taken off. What is that? Engelska. Vad sa du? Ingen fickball i engelska. Men fattar du inte, du din jävla rumpa? Jag är ingen rumpa. Jag menar inte dig heller, jag menar alla andra jävla skitbullar. Oh no. It's going hard. Wait, where is he? Wait, how did he get? I never seen that road before. That's a big problem. We have lost 3-3-1. Jag vet vad vi gör. Vi gör lite. Stänger ner det. Jag ska köra då då. Testa det. Fy fan vad bra han är. Vilket litet ås han är. Kör lite. SimCity. Jag tror detta är fel. SimCity. Välkommen tillbaka. Det låter som att du har problem. Kan man inte skjuta på mig? Bara för han är dålig. Fan.
jättegött nytt. Var ska vi hålla någonstans? Vi testar här. Vad ska vi hitta? Hitta. Hej, det där. En kista. Fast den första gången jag visste. Jag visste fan inte att det var en kista där. Ja, så. Jag tog fram. Ska vi köra? Vi gör så bara för att det är kul. Ett bra ställe. Det är ju likadana. Mm. Oj då, här är ska titta ifall ni ser det. Ja, den där måste jag också testa. Han är dum. Oh my god. Vilken fishing rod. Det där lät som så något konstigt. What? Varför är du då? What the? Så. Nu ska jag titta om det fungerar att ni ser detta. Är han dum i huvudet eller? Han har ju full dia. Ta ett statistik. Nu ska jag också gå det. Varför det? Nu ser det hyfsat. Och sen finns det bara en diamant. Ja, utan det. Fy fan vad orättvist. Ja. Fan, nu ser det fett konstigt. Den är på väg över här. Vi får helt enkelt köra så fort. Vänta, jag kanske vet varför ni ser det sådär. Spelintagning. Haha! Den är på min sida. Han tror att han är så skjuter, så är det jag. Och fy fan vad dålig han är. Han tror att jag är en noob. Nej, han såg att jag var här. Jävlar vad vidrig äckel. Och kan man bygga sig uppåt, tro. Ja, det gör man. Nu är han ju här. Nu! Jag räddade ert liv. Bra! Är ni glada nu? Han är bara... Jag hoppas jag verkligen. Ja! Ja, ja då! Vägen. Det fan kom han igen. Hej! Hej! Du kan ju försöka! Det är bara vägen. Kom ner och slåss som en riktig man. Hallå? Oh, men du, ditt vidriga as. Så. Här! Då börjar man uppe och bygga upp så. Här! Ni kan se. Du kan, alltså du kan försöka ditt vidriga as. Bang! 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 Han fucking dör med den jävla fiskkuken. Simon, jag tar det försiktigt med orden. Varför då? Gissa för att jag livestreamar. Ja, och jag sa det förra livestreamen med. Ja. Ja, och? Vad är det då?
ska få fint av försiktsmoden. Nej. Ska du säga? Jag tar det till fuffen försiktigt moden. Nej. Faktiskt inte! Därför kör vi några sådana. Alla så kör vi några. Alla tog dåliga eller? Sen så kör vi några. Gott i mitt ansikte. Då är jag blir sur. Måste han seriöst ducka för... Ja. Nordhus där. Nordhus så då där. Kör vi. Haha! Fittball. Nu fattar att det var 6 pers. Önska anställda. Ja, men stick och jobba då. Vem sa det, Hugo? Sa din röv det? Håll käften. Hugos röv sa, håll käften. Och vem fan? Oj då. Pickaxe, vatten, stringelin. Så, nu jävlar. Fia pick, pivåge, galapel, vatten. Alltså alla i mitt lag är för fan noobs. Enderpearl, liasvärd. Så vad fick vi på en? Lapis, käk. Så. Sen får detta redan för jag kanske tog väldigt mycket pengar, men han var här. Kommer det bara folk? Titta här med Lia. Fan, jag behöver en kontrollnät nu också. Kolla här med Lia. Plockar alla. Okej, här kommer det en. Kostar den bara 25 000, då bygger vi den nu. 16 handel. Diamanter fick konsolnätanläggning. Hur uppdaterar vi lite? Jag kan inte käka. Tyvärr. Bang. Han fick frisk. What? Jag kan inte käka just nu. Jag är upptagen. Gör den nu. Så ja. Jag har jävligt bra svärd. Den har 9,00. Komma någonting. Det hör du, jag lovar. 9,58. Jag lovar. Det är det.
Oj då, nu dör jag. Du är inte död nu, du kommer jag bara dö min. Det är 27 spelare kvar, den har precis börjat matchen. Jag vet, men jag ska käka så jag får upp HP:et. Snälla bara dö. Nej, jag ska käka, jag har precis ätit frukost nästan. Nu frågar jag i så fall vad det är. Hej, kom. Hej, kom. Det är mat. Helvete! Nu jävlar! Nu blir jag sur! Ja. Nu blir jag sur! Nu blir jag sur! Han är fusk, det vet du väl. Den var så stor. Så jag kan vara med. Den var så stor. Jag? Ja. För jag var så stor? Ja. Nej, jag flög upp luften. Vad fan var det här? Så ja. Så. Jag tror jag måste stänga av nu. Vi får se sen för det behöver stänga av. Ska bara gå in här. Kommer snart, mannen! Kanske det blir mer sen.
Men hallå! Jag tänkte säga så att det blir inte mer att spela. Jag ska bara titta hur det går här. Jag vill köra tur på markföreningarna. Okej då. Jag vill bara bygga en sån här sen. Bygga en sån simpel. Så kostar det inte heller mycket. Okej. Okay. Jag tjänar ingenting på det. Tjänar jag någonting på den? Nej. Men vaff! Den där tjänar jag ingenting på. Minus fett mycket på den. Forskar. Vi bygger en gruva åtminstone. Why so serious? Let's put a smile on that face. Hejdå. Nej, jag ska stänga av. Spada spel. Vill hon. Kanske någon. Sen. Jag dör där eller något, alltså det är skrivs. Scary. Konstigt, men ja. Hej då! Vänta. Man klickar väl på denna knappen. Denna knappen. Ja, vi klickar på den. Hej då!